God morgon på er. Idag så är det fredag den 30 oktober. Vi har sett att ätit lite frukost just nu. Noah har en mackbit kvar här som du ska få. Vill du ha den? Såg lite äcklad ut. Vi ska åka till Hallsta idag. Så att jag ska sätta mig och sminka mig lite nu. Jag har ställt mig och diskat också. Noah har redan kläder på sig. Jag har också redan kläder på mig. Så här snabba brukar vi absolut inte vara. Men det är bra att vi är det idag, som att vi ska iväg. Så jag ska bara sminka mig lite nu. Nu ska jag sitta här och vakta så att Noah inte sätter någon mackbit i halsen eller något sånt. Så det är bara att sminka sig lite och sen så åker vi till Hallsta. Och vad vi ska göra i Hallsta är faktiskt att träffa Jessica och Texas. Ja, det ska vi. Och sen så åker vi ut till Linus föräldrar. Ja, för pappa ska hålla på i verkstaden. Ja. Så då ska vi passa på att träffa hans familj och så. Ja. Blir det kul? Tror du? Jag tror det blir super. Jag har sminkat klart mig nu. Så att vi är klara. Klockan är 20:20 bara. Noah börjar bli lite trött. Men vi ska kriga på här hemma och vara kvar en stund och fixa ordning lite mer, tänker jag. Är det det du vill? Ja, nu sitter han bara och leker helt tyst här vid matbordet, så att det... kan vi sitta kvar här en stund och bara chilla lite grann. Och sen när han känner att nej, nu är vi trötta på att sitta här, så sätter vi dig i gåstolen och så får mamma springa och plocka lite upp. Älskling. Ja, killen. Ja. Då går vi då. Jag har satt upp håret nu i en liten sån här halv tofs. Försöka ha det så här idag, tänker jag. För att jag är så himla trött på bara att ha mitt hår uppsatt hela tiden. Alltså man känner sig inte riktigt fin då. Jag gör inte det i alla fall. Alltså när man bara har en bulle hela tiden. För att jag får ont av att ha typ tofs. För då sitter tofsen så hårt. Noah är fortfarande i sin stol. Ja. Så jag springer runt och plockar lite. Satt upp håret då. Så jag hoppas att jag kan ha det så här utan att Noah kanske drar av mig allt hår idag. Vi får se. Jag har jättemensvärk idag. Alltså verkligen, verkligen har jag skitont nu. Men vi ska snart ta och åka. Min tröja ser ut så här. Det är den från Odd Molly. Och sen så ska jag inte ha de här byxorna, utan jag ska byta till ett par svarta jeans. Men jag har i alla fall den här tröjan på mig idag. Och Noisen, vad har du då? Tröja ifrån Kappahl. Ja, och sen byxor ifrån Tittin i Arboga. Men klockan är 9:50. Noah börjar nog bli trött eftersom att han vaknar 7:30. Så jag tänker att vi kanske ska försöka sätta oss i bilen alldeles strax och åka till Hallsta. Vi kom precis fram nu och Noah vaknade, så det var perfekt timing. Hej! Hej kille, när du vaknat. Tror vi att Texas sover nu när du kommer fram? Ja, kanske det. Vi får se. Oj. Ska vi gå in nu? Ja. Nu går vi. Jag ser ju för jävlig ut. Jag har inte orkat tvätta av mig sminket igår. Jag ska precis hoppa in i duschen. Som ni såg nu så har Noah fått ett bad. Eller ni kanske inte fattat att det var Noah som skulle bada, men det var Noah i alla fall. Ja. Så nu tänkte jag hoppa in i duschen då. Idag så är det lördag den 30 eller 31 oktober. Klockan är snart 10, så han börjar bli trött igen. Men jag vill gärna duscha innan han... Ohoho! Här var det någon som dök.
innan han ska sova igen nu. Jag vloggade ingenting mer igår för att vi kom hem till Linus då. Och Noah somnade. Och sen när Noah vaknade så åkte vi direkt till hans farmor och farfar. Så var vi där hela kvällen. Och sen så åkte jag och sa hej till Felicia en stund. Och sen så åkte vi hem. Och han sov. Så jag glömde liksom bort att vlogga. Och jag vloggar ju ingenting hos Jessica heller. Hörru du skitunge. Så att liksom, nej. Det var bara det och då tänkte jag att jag måste ju fortsätta på den här vloggen. För den blev ju inget bra. Så vi fortsätter idag. Idag är lördag. Idag ska vi på kalas hemma hos pappa. Fast det är Johanna som fyller. Eller nej, hon fyllde ju i torsdag, så sa jag ju. Så att vi ska dit och fira hennes 10-årsdag idag. Woho! Woho! Så därför har Noah fått badat idag. Jag ska ju duscha nu. Sen tänker jag att jag ska sminka mig lite finare när han ska gå och lägga sig sen. Och sova lite. Därför vill jag ju helst duscha nu då. Så att jag hinner sminka mig. För hade jag duschat samtidigt som han sover också så hade det krånglat med tiden. Alltså då hade inte jag hunnit klart med mig. Nämen. Så vet du vad vi ska göra nu, Noah? Vi ska mamma duscha. Jag ska ta och berätta också att i natt så sov han till 05. Alltså 05 vaknade han första gången och ville ha mat. Det var bara jag som hade så jävla mycket tankar i mitt huvud så jag kunde inte somna i natt. Så jag, jag var klockan 00:30. Så gick jag upp och bara, det här går inte. Så då gjorde jag lite saker här ute och diskade och lite så. Och sen så gick jag upp igen och då vet jag inte när jag somnade, men det var sent i alla fall. Och sen så ville han gå upp idag vid klockan 8. Så han fick mat igen vid 5 och sov till 8. Åh, killen, du är så duktig på att sova! Jag sova! Jag sova! Ja, hej på dem. Oj, du höll på att dra ner hela. Nu har du zoomat in här också lite. Men vi säger hej då nu så ska jag hoppa in i duschen. Där kom det, jag väntade på att du skulle säga någonting. Noah somnade nu så jag tänkte sätta mig och sminka mig. Så du bara sminka på det här ansiktet. Så där. Nu tänkte jag säga att jag är klar men så kom jag på att jag glömde mascara. Så att jag är inte alls klar än. Men jag sitter och kollar på Molanders samtidigt som jag har sminkat mig. Men jag ska bara sätta på lite mascara då sen när jag är klar. Nu så har jag sminkat klart mig. Så nu så ska jag sätta mig och redigera lite. Nämen, pennan fastnar. Nämen, vad fan är det här? Paketet har ju öppnat sig. Vad fan har vi tejpen? Det var dåligt papper. Jag ska med. Så. Vem har vi här då? Vem har vi här? Hej älskling. God morgon. Mamma. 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 Du är så duktig killen. Jag älskar dig. Du har sovit 2 timmar nu. Var det jättesnäll. Mamma redigerar klart videon. Och vad är det här då? Vad är det här då? Är det en fot? Det är ben här. Jättesnäll är du.
Så nu ska vi bara göra i ordning oss. Och sen åker vi ner till mormor. De har ju kommit hem nu. Kom hem sent igår kväll. Så vi ska åka dit nu. Säga hej och sen ska vi låna Martins bil. För annars får vi inte plats alla i bilen sen. Så vi ska bara i ordning oss och så åker vi ner dit. Och hämtar upp Adam också. Och sen så åker vi till Hallsta och firar Johanna. Det här blir min outfit idag. Jag har ett par svarta gravid tights. För det var det jag kunde få på mig. Och sen den här klänningen, den har lite, alltså ett snöre här, kan man se. Ja, så. Det här är också en gravidklänning egentligen, men jag tänkte att den blev fin idag. Så här kommer jag se ut. Och sen har vi Noi sen. Ja, vad fin du är. Ja, så där ser han ut. Jättefin. Ja, jättefin. Så nu åker vi ner till mormor. Och bilen, hörde du bilen utanför? Brum brum. Brum brum tutut. Nu så är vi på väg. Vi har precis åkt förbi Köping. Så vi är snart i Hallsta. Så då ska vi bara fira Johanna lite. Linus skulle möta oss där. Ja. Säg hej då Adam. Jo. Nej, okej. Och Noisen får sitta fram. Hej killen. Ja, du vill inte sova någonting. Skitunge. Skitunge du. Nu så har vi åkt från pappa och vi har varit inne på ICA Maxi och köpt lite ljus. Ett till mig och ett till Noah. Så vi är på graven nu och ska tända lite ljus. Vad fan håller du på med? Nu då? Ja men ta ut noisen då. Så att vi ska in och tända lite ljus nu till morfar. Gammelmorfar Hans. Gammelmormor och massa andra som ligger där. Så stannar du för då? Passa. Du tar i magen, är det rätt? Men... Vad är han? Det var inte så. Fy magen, är det Jag vet inte, mammas lys verkar fortfarande lysa där. Mormor har väl varit här antar jag. Man ser ju fan ingenting. Nej, det kan ju vara för att det är mörkt. Uff. Inte ens nära. Sprängs i handen på mig. Men gud, jag kan inte ens tända. Hur rör du? Käfta Linus. I don't smoke. Försöker få det så att det kommer upp. Det var dockigt då. Det är för blåsigt. Tryck på det ordentligt kanske. Nej, mitt har slått nu. Nej. Fan, så gud. Det höll inte längre. Mitt ljus, jag slog det. Andra försöket. Går det bra? Det är klart. Är lugn? Morfar, sluta förstör. Noisen. Hälsar vi på gammal morfar nu? Ska du också tända ett ljus? Mamma har ju köpt ett ljus till dig också. Nej, det är inte svårt. Nej, men vad fan? Skämtar du eller? Fan, jag vill få tända om dem då. Mm. Hej då, morfar. Ha det så bra.
Släck inte Noahs ljus nu. Tack. Hej då. Ser jag ut? Jag bröt ihop lite. Antagligen för att jag har haft mens. Men... ja. Så vi har i alla fall lagt Noah nu. Klockan är typ... klockan 29 redan. Oj, han somnade ganska sent idag. Vi ska blanda lite chips och dipp. Vi åt hemma hos mamma också. Annars hade vi tänkt att laga hamburgare och ingen chips och dipp. Men... nu när vi inte äter någon flottig mat eller någonting så förtjänar vi lite chips och dipp. Det är så jag har resonerat nu, för jag har tänkt att jag skulle börja gå ner lite i vikt. Så att någonting måste man ju få unna sig i alla fall. Så att Linus ska fixa det och jag tänkte sätta mig och föra över lite videos till datorn så jag kan redigera det sen. Ja. Jag hoppas att jag fått ihop en vlogg i alla fall. Det tror jag. Jag har varit lite känslig idag också, det där med morfar och liksom, alltså att vi åkte till graven och det är allhelgona och det är liksom saker. Men ja, jag ska sätta mig och föra över lite videos nu så får Linus fixa det här maten, eller godiset och när chipsen heter det. Chips och dipp. Så där, grillchips, ranch dipp och sen har vi Pepsi Max Raspberry. Och sen ska vi kolla på pH. Jag tänkte ta och avsluta videon nu. För vi ska gå och lägga oss alldeles strax. Hur fan var det blev? I alla fall, tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera så syns vi igen i nästa. Ha det så bra. Hejdå!